Hej och välkomna till Felix Recenserar. Då är dags för avsnitt fyra av mysteriet på Greveholm, Grevens återkomst. Benny är ledsen eftersom att Peggy fortfarande är borta. Är det något som har hänt? Man hör ju verkligen hur han bryr sig. Alltså. Min ökenråtta har rymt. Jaha. Jaha. Min pappa har en muterad ökenrotta som kan slakta din ökenråtta när som helst. För han jobbar på kärnkraftverk. Min pappa har en urm. Den äter råttor levande. Det där är ju nästan ännu bättre! Du Duschbergkvarnade min nya favoritkaraktär. På en annan del av skolgården ska få Saga nya vänner genom att snacka skit om tuffa tjejerna. Så jag ett spöke upp och sa Och det var trevligt att träffas. Uh -huh. Näe, gud vad läskigt! Mm. Vad gjorde Ida och Jonna då? De bara <laughs> Snacka om att underspela! Hade barn haft den här konversationen i verkligheten, hade de ju tagit i lite mer. Och det är faktiskt ett stort problem med barnskådespelarna överhuvudtaget. De typ håller igen hela tiden. Jag hörde att ni såg ett spöke igår. Vadå? Tror ni på det? Vad har du för bevis då? Era mössor. Ni fick så bråttom när ni sprang att jag glömde dem i mitt rum. Jag glömmer min hela tiden. Gör inte du det? Det de säger är i princip, ha ha! Du har bra minne! Jävla tönt! Vi klipper sen till Sagas lektion Då vet ni att jag har blivit dags för veckans temaarbete Rymdskrot Tyvärr Frans, får Du får ta med Kristoffer Fuglesang Alltså egentligen, kunde inte den här läraren lika gärna prata om rymdskrot? Att Kristoffer Fuglesang sa det tillförde absolut ingenting med att de fick ett lite halvkul cameo att slänga in i serien Veckans tema är 1700-talet Yes! Om man bortser från 1400-talet Så är det min favorit Eleverna delar själva in sig i grupper och Saga blir helt ensam vem kan vara med Saga? Jag kan vara med Saga Han kollar sig runt i rummet som att finns det ingen bättre man kan välja? Men alla andra i klassen hade redan indelat sig i grupper så det fanns bokstavligt talat inget annat val När han sätter sig bredvid Saga utbyter de blickar och för att folk ska se förbi deras brist på kemi slänger de på The Guitar of Love en Text, och sen ska ni redovisa det inför hela klassen Se då här har med jag kära alltså, då. Se! I slottet håller Stig och Kicki på att försöka täppa igen hålet. Farligt att förtära? Hmm, det kanske vi skulle tänkt på innan vi gav ungarna det till frukost. Sen startar en knasig skitscen där de misslyckas med allt. <laughs> de hällde ju i för lite! Ja, nej, nej, nu hällde de i för mycket! Alltså Det här är fan det roligaste jag sett sen sommaren med Göran. Tror du att de klarar det här? Tror du inte att de kommer se er när ni står där och viftar med handdukar? Eller när ni står rakt bakom dem? Alltså, hur fungerar deras osynlighet egentligen? Här ser ju vi tittare spökena. Borde inte det betyda att karaktärerna ser dem också? För de gånger de varit osynliga, ser ju inte vi tittare dem heller. Dessutom, så borde det väl i ett läge som detta, vara smartare att vara osynlig, om man kan välja att vara det. Det känns som att de använder osynligheten jävligt godtyckligt. Samtidigt på skolan får Benny höra om douchbag Konrads pappa för hundrade gånger. Min pappa har Det är alla som jobbar på ett kärnkraftverk Det är för att strålning är jättefarligt Jag hoppas att det visar att hans pappa egentligen är död Och att han bara hittar på allting Det har varit en jävligt mörk Men sjukt rolig twist på det hela Men med tanke på hur lite som krävs för att din guldkalender ska få en jävla de på sig i media Så tror jag inte att det kommer att hända Pappa Stig kommer till skolan för att hämta Saga och Benny Men han har fortfarande på sig de knasiga arbetskläderna Jobbar din pappa också på ett kärnkraftverk? Vänta, så det är så där sådär duschbagkarnas pappa går klädd? Jag tror att hans pappa egentligen är egentligen en förrymd mentalpatient som kidnappat honom och lyckas lura i honom att han är hans pappa. Här ser det till och med ut som att han funderar på någonting. Hmm, han kanske inte är min pappa ändå. Vi är nåt på spåren. Hemma i slottet går det inte så bra för Kiki. Det ser inte bra ut. <går> Borde hon inte höra spökarna nu? De poängterade innan att de var tvungna att vara tysta så att ingen kunde höra dem. Och nu står de fem meter ifrån henne och pratar astydligt. Fast de kanske kan göra sin röst osynlig också. Spökarna tänker ta saken i egna händer och fixa hålet. Allt är förstått. Men så har spökena fixat det! Mm. Var det verkligen lönt att riskera att bli sedda bara för att göra tummen upp och sen gå därifrån? Dessutom så var de väl klara sen långt innan med tanke på att det var ljust ute när de började och nu är mörkt ute. Så de gick verkligen bara tillbaka för att kunna göra tummen upp mot kameran. Alltså fy fan vad onödigt! Tittarna hade ju ändå fattat att det var spökena som gjorde det. Innan det är läggdags går Saga runt och letar efter spöken. Hon får efter ett tag syn på Staffan, och precis som i originalet blir hon inte ens den minsta rädd för honom. Vad var du du ville egentligen? Jo, det är Benny, min bror. Hans ökar har rymt. Vad är öken? Ja ah, men lägg av! Han borde ju snappat upp vad en öken är på de 220 år som han varit död! Om inte tidigare! Staffan är inte så mycket till hjälp i jakten på Peggy, men när Benny går ut och letar kommer han på en sak Peggy! Yay! Fast det enda som var i vägen för Peggy var lussebullen. Som hon kunde äta upp! Det var dessutom det enda ätbara inom räckhåll, och hon har varit där inne i två dagar! som borde ju varit jävligt hungrig! Och nu, i och med att hon inte ätit något, antagligen död! Vi klipper sen tillbaka till Staffan och Saga Kan du bli osynlig när du vill? Ja visst, vill du se? Okej, okay, så nu är det bekräftat att när spökena är osynliga för oss Så är de osynliga för karaktärerna också Men vid flera tillfällen har de ju varit synliga för oss tittare Men karaktärerna har inte sett dem Så vad fan är det som gäller egentligen? Detta är dock ett problem i den första Museet på Gryvaholm också Många problem i den här julkalendern fanns faktiskt redan i ettan men eftersom den här serien är sämre jord och i princip bara återupprepar samma saker Så märker man av de här I ettan var det lätt att köpa alla små fel Eftersom manuset och stämningen var väldigt bra Man blev mer medryckt av de positiva bitarna Än man hakar upp sig på de negativa Men så är det inte riktigt här Trots att effekterna åldrats väldigt mycket Så är ettan fortfarande bättre än så länge Plötsligt kommer Sean in i rummet och säger åt Staffan att sluta prata med Saga Men han märker att Saga inte är rädd för honom Vilket hon borde fucking vara Så blir Sean lite mer övertygad om att det går att prata med de nyinflyttade Avsnittet avslutas med ett klipp från Tomteland Där nissen från den gamla museet på Griveholm Säger att tomten har problem att komma fram i år igen Vi kan inte skylla på posten längre Nej uh, Jag hade nästan glömt hur dålig skådespelaren är Det är den där typen av dåligt skådespel som man ser på typ en lokal revy. Vi måste lösa problemet med rymdskrot. Mannen med det stora måste komma fram. Men för fan, det är ju exakt samma premiss som i den gamla mysteriet på Greveholm. Någonting är i vägen för tomten i rymden. Alltså, kom på något nytt Ja ja vi ses imorgon med ett nytt avsnitt. Och då kan du bland annat få se Peggy dricka sig full och hota Benny med en kniv. Och Stig kommer att plastikoperera sig till en geckoödla. Missa inte det! Plötsligt kommer Sean Banan in i rummet och säger att jag är ett spöke, det här är spöket av min karriär som kom in i rummet. Oh,